Då var vi tillbaka här igen. Hej allihopa, everybody, och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till ännu ett Baldi-spel. Jajamän, nu har det kommit ut Baldi's Basics Plus. Och det här ska tydligen vara ett spel som är som Baldi's Basics fast plus. Det hade man ju kanske kunnat räknat ut bara av titeln, och jag vet inte varför jag förklarar det där. Men vi hoppar rakt in i det. Det finns många olika modes här som jag fattat det som. You can explore any level you reached in hide and seek. Okej, hide and seek är the main thing, tror jag. Nu vet man ska åka och leta efter notebooks och grejer. Hello? Here we are, floor one. Eftersom att jag har klarat 100%igt klarat alla tidigare Baldi-spel. Alla gånger jag har försökt så har jag klarat det. Till och med den gången när jag spelade det där Baldi-spelet som det jag var Baldi. Jag klarade det där med. Så varför ska jag inte kunna klara det här? Hej, hur funkar de här kontrollerna nu igen? Space för att kolla bakåt. Du springer med shift, du får inte... Varför känns det som att jag kollar lite uppåt hela tiden för? Oh yes, det finns en karta här med. Jag har sett lite av hur man ska göra det här. Så jag har koll. Så vi behöver hålla koll. Vi måste hitta alla notebooks. Ha! Fuck, jag blev rädd. Och snart kommer Baldi börja jaga oss. Och det tycker vi inte om. Fuck! Oh no! Vem fan är det där? School faculty only. Ha! Fan vad han skrek högt. Får jag ta den här? Jag vet inte vad saker och ting gör längre. Jag kommer inte ihåg. Kan jag köpa en sak med den här? Energy flavored zesty bar. Kan vara bra att ha. Om jag måste springa. Okej, så Baldi är efter mig nu. Vi har en karta här som... Lägg av! Som ni kan se. Åh, jag slösar redan all min sprint här. Kan jag kolla på någon mer karta? Jo, vi kan klicka på M för att få fram en karta. Och då pausa spelet, tror jag. Så... Det är lite olika våningar här nu. Jag känner att jag är lite all over the place. Men jag blir så jävla nervös så fort jag ser Baldi. För att han är lite läskig. Han är inte behaglig på något sätt. Så i den första nivån här ska vi hitta 4 stycken notebooks. Sen fly. Och därför så är det smartare om man först letar upp vart alla notebooks är. Innan man går och hämtar dem. So that's what we're doing today. Right now. För er som inte har sett Baldi's Basics tidigare, så går du runt, letar efter dina notebooks, och sen så ska du plocka notebooksen, lösa matteproblemen och sen fly från skolan. Du hittar items. Som ni kan se så har jag någonting plus någonting. Här är en till notebook. Okej, jag tror inte man ska bli träffad av den där. Ah, fuck! Nice. Ah, fuck, det var han! Fan vad han var läskig. Obehaglig, jag tycker inte om honom. Vad är det här nu då? Jag tror inte vi får vara där. Fan, du får sluta för efter mig. Vart har vi gått? Vart har vi inte gått? Alltså, om jag inte kan klara av första floret där det bara är 4 notebooks man ska hitta, då vet jag inte hur fan resten av det här spelet ska gå. Oh, sweep, sweep, sweep är där. Nej! Vind! Som viskar mitt namn. Vill jag in här? Ja, det vill jag förresten. Jag kan följa vinden. Jaha, och så slutar vinden. Var är du? Här är en till notebook. Nice. Vart ska jag gå nu då? Sweep, sweep, sweep. Oh no, the sweeper is here. Sweep, sweep, sweep. Don't sweep me away. Så vi har hittat 3 av 4 notebooks här nu, som ni kan se. Så vi ser 1, 2, 3. We gotta find another one. Var exakt är... Där är hissen. Det kan vara en notebook här, men det kan också vara en till notebook här där vi är på väg. Och vart är vi på väg? Hit. Nej, det kanske inte är det. Jag tror vi kan gå igenom här också. Baldi's fog machine malfunction again. Ah, fuck. What? Kan jag inte se honom då? I can only do the listening part, but I don't want to listen. I just want to see. Fuck, man. Okay, so go in this general direction. Sen tror jag höger bort. Eller? Kan jag inte gå höger bort? There is no right. So... Oh, no. So, nu är jag vid hissen. That's the elevator. Vi har 1, 2, 3. Den sista är här någonstans. Längst där bort. Men grejen är att jag vet inte vart Baldi är nu. Och där känns lite jobbigt. Vart? Jag hör att han smackar från vänster till höger. Är det här in? Okej, här är den sista. Okej. Så. 1, 2, 3. Och sen den sista är där borta. Vi borde egentligen gå bort. Ta den först. Så har vi 3 stycken. In the same general direction här. Så vi bara kan plocka de 3 och sen springa ut. Så vi låter den här vara här så länge. Ah! Och det var Baldi med, så honom vill vi inte vara med. Så, vi går bort och tar den som är längst bort först innan vi gör någonting annat.
Vi bara hoppas att vi inte blir sweepa det här med. Jag hade gärna vilja ha en läskeblask. För att om man har en läskeblask, då kan man skicka den på Baldi. Och det är nice. Det där vet jag inte vad det gör. Det vill jag inte ha. Nej, lägg av. Spotta inte vad det där nu när jag är på mig. Vad gör den? Åh oh, nej, det tuggar min så jag stannar. Mm, hade inte tid för det här. Din fan 500 hakade person. Så första notebooken. Är ni redo? Vi tar den nu. Bam! Min! Bong! Bim! Så nu börjar han röra sig lite snabbare. Jag tänker att vi tar den här vägen runt. Det känns som en bra idé. Jag vet inte vad VD No Squee betyder. Hur man använder den. Jag har nog aldrig använt den, tror jag. No, no, stopp! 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 Nej! Oh, is this how I die? Jag har honom. Han smackar sin linjal. Sluta, vart är du? Okej, han är runt där. Okej, kolla kartan. Var är vi? Vi har ingen koll på vart vi är. Så går vi här. Smack. Bam. Boom. Vi ska ta den här. Lägg av! Och kasta tuggummi på mig! Han fastnar. Bra! Jag vet inte vart han är just nu, men jag tar den här. Bank. Bink. Okej. Här. Sista notebooken nu. Var är den? Jag springer. Jag vill inte bli tagen av faculty-personen. Spring, spring, spring! Sweep, sweep, sweep! Spring, spring, spring! Nu är det lite stress här. Okej. Där är han. Ja, ah, jag flyr! Jag flyr! Jag flydde! Yes! Jag klarade Baldi's Basics! Oh, okej. Okay. Så det där var första nivån. Vi har alltså klarat första nivån av Baldi's Basics Plus. Och nu så ska vi gå till andra nivån. Hello? You're good. Tack! Let's keep playing. Jag vet inte om jag vill det faktiskt. Och den där är en notebook. Då vet vi det. Bra, en notebook precis där. Här var det ingenting. Jag vill inte vara med dig, Baldi! Fan, jag hatar Baldi. Varför spelar jag det här spelet? Nu börjar han jaga mig. Oh my god. Det är inte kul med hide and seek om jag aldrig får... Oh, jag fick ta med mig mina items från förra nivån. Oh, what's this? 7 minus 6 är lika med 1. Oh! Så nu räcker det inte med att hitta notebooksen på den här nivån, utan nu måste jag också räkna ut vad pusslet är. Vi ska ha 7 notebooks! Oh, this is gonna be hard. Nu kommer vi behöva lite mera items och jobba med, känner jag. Jag tänker vi tar outlinen först. Går så långt åt höger runt vi kan... Wait, är det här en återvändsgränd? Oh, is this an återvändsgränd? Because that's not good. Okej, där hade vi en. Det här är en återvändsgränd. Det är inte bra. Fy fan, den kommer vara svinsvår alltså. En återvändsgränd. Okej, kan man fly med bussen med eller? Because there's a bus over there. Janitor must wear boots when sweeping. Är det en hint att du typ blir immun mot sweeping? Om du har boots. There's a phone here. What can I do with the phoner? Här då. En till. Bank. Fuck, vad du skrämde mig! Oh my god, det där spräckte mina öron också. Helvete. Inte okej. Okay. Var det bara jag som blev rädd där eller? Jag höll på att bajsa ner mig alltså. Herregud. Okay. Nu hör jag inte ens linjalen längre tänkte jag säga. Och så hörde jag den precis. Alright, så hur många har vi hittat? Vi har hittat en, två, tre. Wow, vi har bara hittat tre och vi ska hitta fyra till. What the fuck? Här är en elevator till. What? Finns det fler än en elevator? Nej. Go, fuck you. 3 + 4 är lika med 7. 7. Kom hit. Bank. Bink. Okej, då har vi den. 7. Och nu har jag en coin också. Jag vill... Hur fan ska jag ta mig igenom det här? Hallå? Baldi? Okej, du är till vänster om mig. Kan jag gå in här och köpa en soda? Fort! Fort ska det gå! Soda! Bank! Thank you! Sounds like Baldi's going to need a new ruler. Va? Har han haft sönder sin? Vänta, har jag gått ett varv nu? Hur ska jag då veta vart han är om jag inte kan höra vart han är? Okej, vi har... 1, 2... Där är stora skolgården typ. 3, 4... Det måste ju vara 5, 6, 7 inne här då, för... Eller? Kollade jag inte in i de där rummen? What? Är jag dum? Vart fan är Baldi? Vart fan är Baldi? Kan du skaffa en ny linjal så jag kan höra vart du är?
Där är en, okej, bra. Check the map. Bank, bank. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 5. No, no. Oh, don't sweep me. Oh, it's sweeping. Why are you sweeping me so much? Vad var det in här då? Oh, den dörr där. I need that. Oh, jag fick energi av den där. Oh, här är en. Det var samma som jag hade hittat förut, eller hur? Var det där? Vänta, eller vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det fattas en. Var är den sista? Det måste vara här. Så vi måste gå ut ur this general direction. Okej, nu har jag honom igen. Och det känns inte bra att jag springer mot honom. Han är inte ute på gården, va? Bra. Den är där någonstans. Mm, det här spelet är så... Sluta spotta tuggummi. Usch. Vad äckligt. Vad fan, vad du ful. Men jag hittar inte ett till rum. Skojar du med mig? Har jag räknat fel? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det finns bara 6. Är det någon? Jag ska... måste gå tillbaka dit igen. Oh. Är det den där dörren? Nej, det är inte den dörren. Wow. It's leaking. Jag vet inte vart han är. Var är han? Oh, fuck you! Men, hallå! Nu börjar jag bli lite irriterad här. Eller vänta, jag har inte gått hitåt. Det var inget. Jag har inte kollat det här hållet, eller hur? Fuck, jag har inte kollat det här hållet. Men det är ju den där ni samma. Jag måste hitåt. Jag vet inte vart Baldi är. Jag har aldrig koll på vart Baldi är. Wow. Han var där. Nej! Ah! Jag blev tagen av Baldi, men jag kunde inte hitta den sista notebooken. Go again. Ah. Let's keep playing. Ja, men oh, är det samma floor? Okej, okay, så den ändrar inte floor varje gång. Men 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det måste vara någonting hitåt. Baldi, det är ingen som tycker om dig. Jag fick inte behålla mina items som jag har plockat upp. Det make ju för sig sense. Kan du lägga av? Det är ingenting där. Nej. Den där har jag inte gjort. Jo, det har jag gjort. Men jag har inte löst den. Nu, den här gången. Jag måste lösa den igen. In här, in där, in där, in där, in där. Här in. Ah! Okej. Okay. Här måste den vara. Ja, där är den. Okej. Okay. Så nu måste vi gå och lösa alla problem igen. Som nu inte är lösta längre. All right? För att annars om vi ska lösa det samtidigt som Baldi jagar oss väldigt, väldigt snabbt, då kommer det gå väldigt, väldigt dåligt. Samtidigt så måste vi också hitta coins. Och vad fan... Nej, åh, nej, nu tog jag den där. Det var inte meningen. Vad gör tiden? Alarm clock. Sätter den här. Jag har ingen aning om vad den gör. Fan, jag råkade ta en notebook. Ja, då är det väl lika bra att bara ta alla så fort jag ser dem, eller? God damn it, god damn it. Så nu tar vi den här dörren. Vi tar notebooken. Springer här. Bank, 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 bank. Skull faculty. Det är lite risky för att här kan... Va? Han sweepade mig. Det är okej. Okay. För här kan du bli tagen av den där jobbiga som går runt och visslar. Den här måste vi ta. Den här måste vi ta nu. Den här är perfekt här. Ge mig den här. Bank. Thank you. Hur många har vi? 3 av 7. Bank, bank, bank. This is stressful. Jag har ju ingenting att beskydda mig med. Jag behöver en soda. Varför tog jag den första notebooken innan jag hade hittat alla notebooks som de skulle vara? Okej, okay, vad står det? 8 minus 7 är lika med 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Give it. Nice. Stress, stress, stress. Jag vet inte vart han är. Jag måste in i den här nu. Ta den här. Bank. Sticka härifrån. Oh. Ah. Oh no. Ah, jag har ingenting där som jag kan ta. Ha. Okej. Okay. No, he's needing another ruler. Go in, go in. Rädda mig. Du. Flös grejen. Oh no, 0 plus 4 är lika med 4. Han kommer komma in här nu. Sista är här. No! Fuck! Han var ju precis bakom mig. Hur skulle jag kunna veta det? Let's keep playing! Så låter du hela tiden. Nej, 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 nej. Shut off. 9 minus 2 är lika med... Nej.
Jag vill inte ha den här. Jag vill ha sjuan. Vad är sjuan? Där. Nimrus 2 lika med 7. Thank you very many. Så nu har vi den redo att tas sen. Sen så ska vi ta här. Nu måste vi få tag på soda också. Den där är också redo att ta. Vi tar en till coin. Vi tar massa coins. Och sen så köper vi massa sodavatten. Så vi kan skjuta iväg den här jäveln. All right, här var den. 2 minus 0 är lika med 2. Nice. Okej, okay, så nu har vi alltså alla och alla är lösta. Så det bästa är nu egentligen bara plonk, bink, runt här, bonk, bank, bänk, över dit, bank, ner hit igen, bink. Right? Den där bink menar jag. Jag tror vi har det här nu. Oh, fast han är jävligt nära. Men det går bra, det går bra. Om vi ser soda någonstans. Jävla skit, han är där. No! Stopp! Men skojar du med mig? Fuck! Måste jag börja om från början då? Aj, men du... Va? Dog jag för många gånger eller vad fan hände? Oh my god. Och nu är det allting nytt här. Fuck you, Baldi. No. Är det här den sista sen? Yes, okej. Okay. Då tar vi en liten kik på kartan. Vart är elevatorn? Där. Den går ju säkert runt så. Så problemet med detta nu är ju att vi måste ta bink bank, sen gå upp hit. Vi måste gå 2 varv nästan. Förstår ni vad jag menar? Jag kanske ska... Hinner jag backa? Jag tror jag hinner backa och ta den där. Jag vet inte vart han är. Oh, sprang precis gjorde jag. Oh, där var han. Gulag. Okej, men nu har vi i alla fall en soda som vi kan använda om vi skulle behöva. Vi ska ta den här. Bänk. Party at the principal's office. Jag har inte tid för ett party. Okej. No running in the hall. I know. Fuck. Vi kommer inte runt den här vägen. Ah, eller jo, kanske. Okej. Okay. Går den här vägen? Oh, vem fan är det här? This is a bully. Nej, han tog min sodavatten! Tänk om jag kommer behöva den nu. Vart är han? Ah, fuck you! Ah, what? Hur kom du dit? Fanns det en väg mellan dem? Du sk... Ah! Ah! Ja, kul att man får höra någonting när man spelar det här spelet. Okej, okay, så vi kommer binka, bonka, springa över, bink, bank. Och sen har vi vunnit. Okej, okay, så det är ganska lätt att vinna här. Allting jobbar... Wow! Det är därför jag har så svårt för det här spelet. För allting jobbar emot mig hela tiden. Liksom bara, ja, det ser ut som att det går bra för dig. Sen kommer en bully och tar det enda vapnet du har. Och Baldi kan tydligen bara, jag kan gå här. Det är kul att gå här. Bonk, bonk, bonk. Så säger han. Spinking, spanking, bonking. Bink, bankri, bonk, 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 bonk. Kan man använda det här sodavattnet på någon annan än Baldi? Skulle jag kunna skicka iväg liksom bullin? För att jag inte tycker om den. Okej. Okay. Bank. Sista nu, kom igen. Is hunting me and I don't enjoy it. Okej. Okay. Okay. Till vänster. Vi gör så här. Nice. Sista är tagen. Nu måste vi bara ha elevatorn. Okej. Okay. Där kommer han. Snart kanske vi får använda vårat sodavatten. Vem vet? Men här är vi. We are on the home run now. Ambitious. We can do it. I can do it. I can do it. Yeah. Hello. Fuck you. Baldi's basics. I'm going this direction. Fuck, jag slösade den. Jag skulle ha tagit med mig den till floor 2, mitt dumhuvud. Nu ger vi floor 2 ett försök här. Fuck you, Baldi. Okej. Okay. Så nu vet vi ingenting om det här floret. Men jag väljer att gå åt höger först. Okej, här har vi. Så fort vi ser en sån här blå dörr så checkar vi bara läget. Okej, så wait. Bra, då har vi det där rummet. Det är klart, då vet vi att där har vi en notebook. Jag har ingen aning om vart Baldi är. Okej, han är typ där. Nej. Haha, jag klippte sönder ditt hopprep. You can't do the hopprep with me. I have the safety scissors. Skissers.
Bing, bong, bong. Det kändes som att det här var mycket mer labyrintigt än den förra floor 2. Okej, här. 3 minus 2 är lika med 1. Give me the one. Bank. Spank you. Time. Jag vet inte vad den gör. Okej, 8 minus 4 är lika med 4. Give it to me. Thank you. Bra. Då har vi den. Binking. Bank. Stonks. Bonks. Oh shit. Är det här en one way street eller? Inte bra. 4 plus 2 är lika med 6. Vart är sexan? Sexan! Sexan! Yes! 1, 2, 3, 4, 5. Vi har 5! Kommer han komma här mitt emot mig nu? Bam! Inte vad jag kände för just nu. Har jag gjort den här? Nej. 8 minus 4 är lika med 4. Vart 4, vart 4, vart 4, vart 4, vart 4, vart 4, vart 4! Varför är det alltid den som jag vill ha som gömmer sig? Fuck you, Baldi. Okej. Okay. Det var sjätte alltså. 9 minus 1 är lika med 8. Ge mig den, ge mig den, ge mig, ge mig den. Okej. Okay. Okej, okay, kartan igen. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 7. 7! Vi har 7. Åh nej, nu börjar det på riktigt här. Då borde jag ta den här inne. Springa ner, bonk. Bank, upp igen. Oh shit, det är nu det börjar. Jag vet inte vart han är. Han är ju väldigt nära. Jag måste äta den här Energy Flavored baren nu. Vad gör klockan? Jag stoppar dig med klockan. Baldi. Ta den här. Thank you. 3 av 7. Ah! No! Oh nej. Oh nej. Oh nej, jag är körd. Oh, jag är körd. Hello, Baldi. How about this for change? Fuck you. Okej. Okay. Det där var ju inte så bra. Nu slösade jag precis den enda sodan jag hade. Och han är precis bakom mig. Ha! Vart är vi? Är det värt att gå ner där först? Nej. Vi måste upp först i vilket fall som helst. Ah, okej. Okay. Det verkar som att vi går ner här. Oh nej. In här. No. Oh. Ge mig den här. Ge mig också den här. Ge mig allt. Oh! Jag vet inte vad som väntar åt det här hållet. Wow! Men det måste vara bättre än Bollis. Åh nej, jag kan inte springa längre. Åh, här vill jag inte gå ut. Ah, jag är död! Jag är död! 1, 2, 3. Snusk, snusk. In här. Ah, han är efter mig. Nu kommer det vara jätteläskigt för jag vet inte när han kommer. Ah, jag är död! Jag är död! Okej, jag är död! Fuck! Floor 2 är omöjligt i Baldi's Basics Plus, okej? Okay? Det var tyvärr all tid som jag hade för Baldi's Basics Plus idag. Vi får se om jag fortsätter försöka klara av det här spelet. Men just nu känns det som att det bara är helt jävla omöjligt. Men, ja. Tack för att ni kollade på den här videon. Om ni gillar Baldi's Basics och vill se mer så gilla gärna videon. Prenumerera, allt det där. Ni vet vad ni ska göra. Bye, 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 bye. Fucking Baldi förstör mitt liv. Varje gång. Sluta släppa nya Baldi-spel. Det är inte bra för mig. It makes me sad in the eyes.